Rickard, snart dags igen. Roman Kupcak som står för motståndet. Vad vet du om honom? Jag var ute och kollade lite på honom. Och han verkar tung och sådär, men ja, vad ska jag säga? Match i match, allt kan hända, men jag tror jag har stor chans. Du gick ut hårt förra matchen. Kommer du göra likadant nu? Det var inte meningen. Jag såg ett läge och sen bara körde jag på det, men jag får se. Jag kommer starta lugnt den här matchen också. Sen på ett läge, då kör jag. Så är det Roman Kupcak som är på väg till ringen. Ja, och nu ska vi se. Det gick snabbt för Nordstrand i sin första fight där han mötte Jörgen Himmelstål. Jag tyckte domaren kanske var inne lite, eller jag tycker att domaren var inne lite tidigt och bröt där. Det var 1.54 i första runda. Ja, det var det, men jag tycker Jörgen kunde ha fått en chans till när han var så skakad. Och Roman Kupcak här, han tog sig av Thomas Rasmussen på knockout efter 2.48 och så det i första runda. Och här ser vi, för er som kanske inte har sett thai-boxare förut, han måste vara thai-boxare i grunden. Där jag var kickboxare själv, svensk mästare det en gång i tiden, men så jag har ingen aning vad de gör, men jag tror att de hälsar respekt för motståndaren och respekt för ringen och någonting annat. Hans motståndare i den röda ringhörnan heter Rickard Nordstrand! Vad har vi Nordstrand? Vallentuna Boxing Camp kommer han fram. Jajamensan. Och det gick ju snabbt förra gången. Snabba händer. Och jag tycker man på den lilla korta sekvensen man såg så såg man en del boxningstalang, måste jag säga. 27 år gammal har han blivit. Och vägde in på 90 kilo. Han är en av de mindre här i turneringen, så att, ja. Kommer från ishockey alltså? Vi är ju vant att fighta. Ja, han spelade division 3 var det någon som skvallrade för mig och det måste väl ha tryckt för lagkamraterna när det varit slagsmål av honom. Det är Mats Söderström som håller ner ringrepen som är tränare till Nordstrand här. Tränare till Holm och Krut och de flesta. Vi gör oss redo för den första semifinalen. I den blå ringhörnan från Slovakien. Han är European Champion. Två gånger 2001 och 2002. Han är 6 gånger slovakisk mästare. Jag ger er Roman i den röda ringhörnan, 5 gånger svensk mästare. Tredje plats i VM i kickboxing 99. I den röda ringhörnan, Rickard Nordstrand! Ja, här kan det ju smälla ganska fort då, Paolo. Ja, det är ju turnering, vilket gör att folk försöker knocka varandra verkligen. För att skaderisken är ju väldigt, väldigt stor om du går tiden ut. Du blir sparkad på låren och får lårkaka, vilket gör det mycket svårare sen i finalen. Och det är alltså en turnering som består av 8 fightare då. Och de må genom 3 matcher för att vinna. Ja, det är ett extremt tufft system och det är ju inte alltid den som är bäst som vinner. Det är lite den som blir minst skadad ibland. Så det gäller inte att bli sparkad för mycket på låren och sånt, va? För att det blir jobbigt sen i finalen med stora lårkakor och sådär. Svensken alltså i Saupo stil. Oj, där blev han träffad och blev träffad med en spark också. Alltså, det här är inga småkillar. De väger ju, Rickard är ju minst i turneringen, tror jag. Det där var en otillåten teknik av Slovaken. Man får alltså inte snurra in. Mycket bra av Rickard här. Bra! Och solen exploderar. Ja. Oj, oj, oj. Han bränner ikke all krutet her nå, da. Nei,
får hoppas det. Mycket vass aggressivitet måste jag säga. Han har verkligen den här killer instinkten som en del, speciellt i Sverige, saknar lite kanske, tycker jag, svenska fighters. Men det har absolut inte mycket. Men han brände en del krut här. Han andas med öppen mun nu, så vi får se hur mycket det tar. Ja, bra spark. Kupcak här är ju högre, längre, större räckvidd. Ja, Rickard är nog kortast i turneringen också och lättast. Så att han har en del odds emot sig. Det är ju bara en viktklass, det är bara tungvikt, eller rättare sagt, man får väga vad man vill, men det är väl rekommenderat att väga 100 kanske. Och reglerna är, alltså all stående fight är tillåtet, knän, sparkar och slag då, inte armbågar och inte snurrande slag. Man får inte brottas och sånt där, utan domarna är väldigt noga att sära på... Ja, vi vill ha action hela tiden. Man vill inte låta hålla. Man vill ha action och rena fighter, precis vad publiken vill. Och det är väldigt, väldigt mycket knockar i den här turneringen. Och det är en jättestor turnering i världen. Man går vidare till semifinalen sen och sen final i Tokyo Dome. Och vinnaren vinner $400,000. Ja, och sägaren här får 50 000 svenska. Det är inte dåligt det. Och det har varit en knalltuff öppningsrunda. Ja, mycket, mycket, mycket bra öppningsrunda. Man kan säga också för Rickards skull, som är betydligt lättare än sin motståndare, alltså mot slutet blir man trött att möta någon som är bra mycket tyngre. Va? Men om man tittar i andra viktklasser, om det skiljer 10 kilo upp till sin motståndare, så är det liksom 3 viktklasser. Den här fantastiska öppningsserien. Han bara öser ut och så in med knäda. Och där blir han faktiskt fejd. Lägg det ända inne och slå de där serierna. Sen kan vi prova den 3 gånger på en rond. Du vill inte göra lika. Ja, och det här känns, även om du tar över armarna. Det är 100 kilo bakom det där. Seconds out. Round 2. Han får ju fightas på hastighet, Rickard, eftersom han är mindre och sånt där. Kommer sig på insidan, ja, det är långa. Det är mycket taktik här för Rickard, hur han ska fighta och hur han ska möta sina motståndare. Ja, försökte han att få han ut av balansen då. Han svingar igen. Ja, ja, det är andra gången han gör det. Fast då man såg inte första gången. Det vill man inte ha i K1, för att snurrande armbågar är lätt att det spricker och sånt där. Ja, bra spark igen. Det där är en extremt jobbig spark, den här stoppsparken. Det är sånt där, man springer rakt in ett ben. De ser lite så här, inte speciell ut, men det är jobbigt. Problemet med 3 ronder, eller problemet med det som blir, det blir att det blir väldigt högt tempo, vilket gör, man kan aldrig gå ner, utan man får ösa hela tiden, och det gör att man blir ganska trött. Och Jörne vill att han ska öka tempo, öka frekvensen i slagen sina här. Fina slag nu. Jag går inte till
Nu tog den inte rent, men det är extremt jobbigt att möta. Och där, mycket bra. Bra. Och toppande knä. Nej, insats. Står lite för tätt med fötterna. Oj. Han var rystet där. Ja, riktigt. Och där kommer nej. Då måste få avvarsel där. Ja. Domaren måste ju tälla självklart. Ja, ser att han är i orden. Ja, publiken buar för de förstår inte att domaren måste räkna ändå. Mm. Även fast han ger en varning för att få han återhämtad. Och jag ser att domaren har absolut han har full kontroll. Han har full kontroll. Mycket, det är mycket rutinerad dom. Jag tror han har dömt 2000 matcher. Mm. 20 sekunder får han för att komma sig igen. Alltså 8 sekunder och återhämta sig för att ha dålig. Och advarsel, självklart. Ja, och det är ett poängsavdrag och det betyder väldigt, väldigt mycket på en tre-ronders fight. Ja. Så det betyder, jag menar, man bedömer om det är man 10-10 så drar du bort en poäng, blir 9-10, vinner Rickard Nordstrand och så blir 8-10. Det blir väldigt, väldigt svårt att gå. Som jag tycker Kupcak förlorade första ronden. Så det enda sättet att vinna här, det är på knock, men det är knock i väldigt många matcher. Så det är... Ja. Han må altså satse 110, vår venn Kupcak, hvis han skal ha noe sjans i denne matchen da. Ja, han må også ha nok her. Det finnes jo ikke en sjans at han kan vinne på. Jeg behøver ikke jekta, men jeg vil ikke se den der fremre stopp, den her fremre sparken som du sparker på hans ben. Du blir treffet hver gang og hamner i balans. Ingen låg spark på hans fremre ben, Rickard. Ingen låg spark der. Gå åt sidan, sparka, ta det enda inn og kjør dina serier. Leder matchen. Sug i luften, titta Rickard. Han är träffad med. Ja, kommer det igen. Här står vi tydligt där. Jag sitter din bakre, din vänsterspark tar han. Vänsterspark, men ta det enda in, bam, bam, bam. Sen går du ut. Det är klart medveten också. Round 3. Okay guys. Let's go now. Look on him. Sista runden då. Och Rickard Nordstrand är på väg mot finalen. Ja, fast det är en rond kvar. Tre minuter igen. Det är inte någon vits att ta något på forskudd, jag är enig i det. Nej, och det är nästan 80% knockouts i K1, så att... Ja. Det gäller att hålla... Men håller han sig på benen så kommer han vinna. Mycket bra. Boxar bra, tycker jag. Ja. Om man ser kropp, hur en Rickard står lite framåtlutad, men egentligen så står de mycket rakare än en boxare, en kickboxare eller thaiboxare, för att ja, man kan bli, där ser ni, man blir knäad, så att det gäller att stå rakt. Ja, fin uppekret. Mycket bra i kroppen och Kupcak suckar. Ja, så öser vi igen då. Läck med värme positionen. Ja, mycket bra. Ja, har truffet och kroppen här. Checkar nu. Han hänger nu. De garvar. Ja,
Det finns en enorm kamratskap ändå i fight. Det är något som inte folk förstår som inte håller på med det här. Men man får citera Shakespeare. The one who shares his blood with me today shall be my brother. Yeah. Man är ändå så bröder här som gör så väldigt ont. Det tror för glavt får någon sekund till att komma sig på. Är det någon grund att pipa den grund? Ja, det är ju så. Det finns en stor risk för att bli kängad i grenen när man sparkar på insidan eller så. Rickard blir en ursäkt. Jag får inte vara meningen. Och hörna vill att han ska jobba mer i kroppen. Oj, mycket, mycket bra. Vänster kryss satt direkt. Ja, vad höjt spark. Ja, fast han har varit kontrad på insidan. Ja. Det är kontra igen. Man får alltså greppa tag i benet med en kort sekund bara, och sen slå och sen. Man får inte hålla i benet, man får greppa. Ja, det var väl ganska överraskande, var det inte det, att Rickard Nordstrand går till final? Ja, absolut. Det var ingenting tror jag som man hade tippat. Vi ska göra ett domslut först, ja, men det ska inte vara okej. Ja, vi kan inte avgöra det, det är ni. Men mycket fin. Ja, så det fina kroppsdraget där. Ja. Det är också en rutinerad grej när man inte är boxare att se kroppen och slå. Det gillar vi. Man ser ju här att han är bra mycket mindre. Han är huvudet. Ja, och här ska inte vara någon tvekan om saken. Mina damer och herrar, en fantastisk match med dumma siffrorna 3-0. In the red corner, ja, det syns jag var en väldigt bra insats av Rickard Nordstrand. Ja. Och han öser ju i perioder så det är en fryd att se. Ja. Nu ska vi snacka lite med Rickard efter matchen. Ja, grattis till finalplatsen. Ja, tack så mycket. Det var ju det jag hade siktat på, så nu får man ladda om då. Så där, men det är kul. Klara siffror, 3-0. Ja, men jag tyckte... Ja, jag kände inte så att det var klart, så det gjorde jag inte. Men ja, jag gjorde det som behövdes. Så det var bra. Du åkte på en ful armbåge. Ja, det var den andra. Första missade precis, och den andra träffade. Och det är så jävla lätt att något spricker och då är det färdigt. Så det är lika bra att indikera direkt så där, så det var bra. Final här nu, är någon önskemotståndare eller spelar det någon roll? Nej, faktiskt inte, så får se. Jag försöker möta det som står där så får man se om det räcker till eller inte.